först en som kör mot mig, nickar och säger hej. Jag tittar bakom mig och tänker, vem hejar han på? Men ser ingen. Sen kommer nästa som gör likadant. Och nästa. Jag har naturligtvis inte svarat men hej. Då i Finland hälsar man inte på främmande, utan stirrar bara framåt och går förbi. Barfota utan strumpor och skor, ska jag vandra med dig ut till sommaren där vindarna...